Köttgryta med bulgur. Vi ändrade om vårt arbetssätt. Vi kände att vi måste fortsätta att vara medmänniska. Vi gick ut, vi tog våra Dramatenväskor fulla med mackor, med saft, bulla och en gnutta Jesus Kristus och kärlek. Och så gick vi ut på gatan här i Gävle. Varsågod. Jättemycket tack. I mitt arbete som diakoniassistent så är det så att min bakgrund har varit viktig. Jag har ju tidigare varit bostadslös och är också nykter alkoholist. När vi började med vår mackkyrka och delade ut mackor i kyrkan och hade en liten kort andakt innan pandemin kom, så satte det lite käppar i hjulet för oss. Vi fick inte möta våra hemlösa, våra utsatta i kyrkan. Vi var tvungna att stänga kyrkan och stänga folk ute. Vi lyfte ut kyrkan till människorna där de var, där behovet fanns. Och där finns vi. Vi ses nästa vecka. Hej då.